Fläkt satt på låg. Brummande kompressor som går. Men det är ett störande annat ljud bredvid det brummande. Nu slutar det störande ljudet. Se om det återkommer snart. Sätter jag på fläkten på hög. Nu är det störande ljudet igen här förresten. Sätter jag den på hög fläkten. Ökar tydligt. Sätter jag sedan fläkten på mid, alltså mellan. Ingen skillnad vad jag kan höra. Och sätter jag den på låg igen. Så går den ner på bra nivå. Men mellan hög och mellanläget så känns det inte som att det är någon större skillnad eller ingen skillnad alls. Och här hörs det andra ljudet förutom det brummande ljudet från kompressorn.